Nö, ist halt da. Wahrscheinlich. Så du det, Sacke? Ja, det var helt sjukt. Jag grindar just Sacke. Oh, där kom det här. Yeehaw! Ska vi köra det här? Du, det värsta är att jag börjar bli trött på den här ställen när vi har varit på bara döda gubbar. Vad är poängen med spelet? Alltså, om du redan är trött på det, då är det ju svårt. Yeehaw! Har du sett det här hoppet, Oskar? Kolla på det här hoppet. Både satt med dem. Du kan backa i luften. Ja, server maintenance. Ska vi köra en snabb eller? Ja, lätt. Alltså jag tror aldrig det här spelet blir mer än det här, bara att döda gubbar. Everyone is good to go. Det finns ingen direkt crafting och inga resources eller något sånt där. Det verkar skillnad på orange och lila grejer. Det verkar vara damage. Såg du att man inte kan master blade? Ja, jag läste någonstans i forumen att när de satte in i svärden, det var deras andra DLC. Och sen dess har de inte gjort något, men de planerar att nästa grej de ska uppdatera i svärd, så att svärd ska få nya moddar och kanske nya moves och så. De vill göra svärd roligare. 3, 2, 1.
Cyborgs detected. Looks like we've got some incoming 99ers. Det verkar vara olika vapen på olika typer. Gubbar med sköld vill ha något anti-sköldvapen. Och är du med? Ja, det är också med som sånt. Multiple seismic movements. Hellbugs incoming.
stay sharp. Heading in our direction. Particularly ruthless enemies.
you. Nice. Try again. Absolutely. 3, 2, 1. Cyborgs detected. Looks like we've got some incoming 99ers. In the area. Challenge awaits. Make the Thorn Lero proud.
I'm detecting multiple seismic movements. Hellbugs incoming. Shit, det måste nog få upp mig alltså. Om du kan. Åh, oh, nice var när man fattar hur den här funkar. We've got incoming.
Där. Nice. Hur mycket har vi nu då? Ta liv igång. Fem minuter. Och vi vill ju inte krascha där inne. Nej. Ja, vi har jag har 550 i alla fall. Så 200 till. Alltså. 200 till. Ja. Jag tror att det där är det enda svärdet som finns i spelet. Förutom någon super rare lockbox drop. Men när vi har fixat de här, då drar vi och fixar varsin hoodie. Sen är vi i alla fall kittade och klara och bara mörda. Tills klockorna stannar. Jag har 680 sådana här. Har du 680? Ja, jag har väl gjort någonting innan. Jaha, okej. Okay. Jag tror att man får om man förlorar också, är du med? För att det går snabbare. Nej. Testa, gå in igen och förlora direkt. Nu kommer jag väl krascha där inne. Vi får nog en 2 minut varning, tror du inte? Nej, jag fick ingen reward.
loggar man ut eller för att inte krascha kanske? Alltså det där granatgeväret jag hittade, Oskar, som jag får detonera själv, det är helt vansinnigt. Byt det mellan space. Håller in kub, bara hitta något säkert ställe, bara byter. Då får man använda den andra, typ. Riktigt sjukt. Hur länge ska du vara med i den här, vet du det? Ingen aning faktiskt.